Oj, nu har vi tappat den. Vad ska vi göra nu då? Vi har ett ägg. Lite ättika. Okej, vi lägger den i ättikan först. Ja, ser vi vad som händer. Så här är lite ättika som jag håller på att öppna, som ni ser. Och jag ska hälla det i glaset. Där häller vi. Vi behöver lite mycket ättika för att det ska kunna, för att ägget ska kunna få plats i det. Och sen så här har vi lite ägg. Och sen så väljer vi ett fint ägg. Och lägger det i glaset. Boom! Och nu ska vi bara vänta i några dagar och se vad som händer. Okej, nu har det gått 5 dagar sedan ägget har varit i ättiksutan. Och nu ska vi testa om det går att studsa med den. Okej, lite äckligt. Men det är okej. Okej, här har vi det. Vi får vara försiktiga. Så varför kan ägget studsa då? Jo, äggskalet består av kalk, alltså kalcium som är basisk. Ättikan är då mycket syr. Den syra ättikan löser då upp det basiska skalet. Till slut så kommer äggskalet att lösas upp och bara ägghinnan är kvar. Den tunna hinnan håller då ihop ägget och ger en gummiliknande konsistens och därmed kan studsa på bordet som ni ser i videon. Så ja, här har vi vårt gummiägg och testa gärna hemma. Då ses vi i nästa avsnitt. Hejdå!